Ja, jag har börjat måla på äldre dagar. Och nu har jag en utställning här faktiskt på galleri Lienhardt. Den 3 och 4 juni mellan 12 och 16 på de här dagarna. Välkomna och ni ser vad jag har gjort. Ja, den här tavlan här föreställer en indian som han ser det. Den heter Apache 1864. Och den höll jag på med ganska länge, men det var under pandemin också. Så att man hade en del tid över. Men sen den här jäkeln gjorde jag på 10 minuter. Jag såg några skivomslag på någon jävla fissierad skiva från 60-talet. Då var det någon gubbe som såg ut sådär, fast det blev något helt annorlunda jag gjorde. Och det här är en Elvis-grej, Heartbreak Hotel, jag kallar den. Lite ensam så här, Elvis ensam där och så brustna skenar som såg runt omkring. Det är Elvis Heartbreak Hotel. Ja, jag är inte så bra på att göra reklam. Jag är väldigt svårt att marknadsföra mig själv som många andra blyga skådespelare. Men jag kan ju härma Göran Persson. Ja, bra. Men där var jag som minst 79. Vilken jävla hemsk jävla. Men den där är cool. Den har ju hängt med dig sen du startade. Den här tror jag är cool också.